Fast samtidigt som jag kan konstatera att Socialdemokraterna i Stockholm gick framåt, vi är nu största parti i Stockholms stadshus, så känns det att jag har levererat bra i 4 år. Vi har en byggnadstakt som är fantastisk, vi har bättre resultat i skolan och jag kan också se att allt fler ungdomar har jobb i Stockholm idag. Så att jag är stolt över mina 4 år. Samtidigt är det så att nu går Stockholm in i ett borgerligt styre och det är klart att det är någonting jag beklagar för stockholmarnas skull. Är det bittert att gå framåt i valet och samtidigt förlora makten? Nej, det ska jag inte på något sätt påstå. Jag har varit länge i politiken. Jag har både vunnit val och förlorat val. Men jag är väldigt stolt över att sossarna nu är största parti i Stockholm. Känner du dig sviken då av Miljöpartiet? Nej, jag kunde ju konstatera ganska snabbt att Miljöpartiets ledning i Stockholm ville förhandla med alliansen och det var ju det de gjorde och det var ju den förhandlingen vi nu ser resultat över. De ville inte på något sätt förhandla med oss och det är klart att det förvånar mig att vi inte ens kunde förhandla, att vi inte ens kunde diskutera tillsammans utan att det tog flera veckor innan vi ens fick till en fika gemensamt. Gick Daniel Heldén bakom ryggen på dig och Socialdemokraterna skulle du säga? Nej, det ska jag inte påstå. Han var väldigt tydlig på en gång och jag fick ju ett tydligt besked också från Moderaterna dagen efter valet att de satt ner och förhandlade med Miljöpartiet. Det är så här det går till i politiken så det är inte någon förvåning på det sättet. Men det är ju klart att det är ju Miljöpartiets ledning i Stockholm som har drivit det här och min erfarenhet av många goda miljöpartister som jag haft att göra med det är ju att det är en medlemsstyrd organisation och att medlemmarna borde ha fått avgöra frågan, kan jag Varför tycka. Varför lyckades inte du övertyga Daniel Heldén och hans partikamrater då? Alltså jag var ju väldigt tydlig med att jag vill gärna förhandla men han hade valt att förhandla med alliansen och vi fick inte ens lägga något bud, ville inte sätta sig ner. Utan men du gjorde det, du kom med ett förhandlingsbud ja, jag några lämnade dagar papper. Efter valet. Jag lämnade papper, vi har lämnat papper på både hur vi ser på politiken och organisationen med bland annat 3 borgarråd till Miljöpartiet så att det är klart att det har ju vi lämnat men det har ju aldrig varit uppe för diskussion. Daniel Heldén, han svarade det inte ens. Nej, han svarade inte ens och jag känner ju som en ganska erfaren förhandlare att ett bud är ett bud. Det måste man sätta sig ner och diskutera men det villes inte. Men ni har jobbat tillsammans i 4 år. Mm. Ni har lett den här stan i 4 år. Mm. Vi har det är gjort klart det bra. Att du känner dig sviken. Vi har gjort ett jättebra jobb för stockholmarna. Vi har verkligen visat att Stockholm har utvecklats på ett positivt sätt. På ett progressivt sätt. Med en öppen stad vänd ut mot världen. Och jag har ett väldigt gott erfarenhet och bra samarbete med många miljöpartister. Vad innebär då det här maktskiftet nu då? För stockholmarna. Hur kommer vi att se att vi har ett nytt styre? Ja, dels är det ju ett borgerligt styre och vi kommer med all sannolikhet se skattesänkningar och det vet vi slår mot välfärden och slår framförallt mot de som har det tuffast i skolan eller mest stöd, behöver mest behov. Vi kommer också se utförsäljningar, det har de tydligt deklarerat, de vill sälja ut hyresrätter och vi såg ju på loppet inom 5 timmar att de stoppade 3000 nya lägenheter i Stockholm som vi så väl behöver på Stockholms bostadsmarknad. Så det är klart, vi ser ju redan efter en vecka att det är en tydlig högersväng i Stockholmspolitiken. Förra veckan då hade jag nya finansborgarrådet Anna König Jerlmyr här i studion. Så här lät det då. Men det som var överraskande för mig var att när vi satte oss ner att diskutera sakfrågor så tycker vi inte så olika. Utan Daniel Heldén till exempel som är trafikborgarråd, han berättar ju att mycket av det han har genomfört den här mandatperioden är ju den framkomlighetsstrategi som vi tog fram under vår tid som han egentligen bara har genomfört. Så att trafikfrågorna har ju varit det som har varit uppe till diskussion. Men där tycker jag att vi har löst ut en del genom att vi har nu tydliga överenskommelser om att man ska undvika att hela stan grävs upp samtidigt. Anna König Jerlmyr för en vecka sedan.
Drev ni moderat trafikpolitik i 4 år i Stockholm? Det skulle jag nog inte kunna sammanfatta det för. Vi såg ju Moderaterna i valrörelsen. De lovade östlig förbindelse, nedgrävning av Centralbron. Annars skulle nya finansborgarrådet äta upp sin hatt. Så det lär hon väl få göra då då. Vi kan ju också konstatera att vi satsade på kollektivtrafik och gjorde upp breda överenskommelser för ytterligare kollektivtrafik i Stockholm. Så enkelt är det inte. Och sen finns det en orsak till att man är olika partier. Och jag har ju en ideologisk övertygelse om att vi behöver en bättre välfärd. Vi behöver höja resultaten i skolan och vi behöver också satsa på ännu fler bostäder. Jag gick till val på en bostadsgaranti i Stockholm och jag tycker det är olyckligt att inte det genomförs. Karin Wanngård, förra veckan intervjuades du av den socialdemokratiska tidningen Aktuellt i politiken och du sa då, det blir ett nöje att opponera, men det kan du väl ändå inte mena? Alltså det är inte svårt att vara i opposition för det här borgerliga styret i Stockholm, utan det är klart att det hade varit roligare att få fortsätta som finansborgarråd. Jag ser att Stockholm hade behövt det. Men jag är inte orolig för att vara i opposition. Jag är stolt över min politiska hemvist och också tydlig skillnad på borgerlig politik i Stockholm. Du, jag undrar ju ändå då, vi var inne på det att Daniel Heldén, han svarade aldrig på ditt förhandlingsbud. Har du haft några kontakter med honom efter valet? Har du pratat med honom ens? Ja, men det är klart. Alltså, man måste kunna skilja på sak och person i politiken. Och jag anser att jag har en ganska god förmåga för detta. Vi har olika politiska övertygelser. Vi kan diskutera hett i talarstolen. Men vi är samtidigt varandras arbetsmiljö. Vi stöter på varandra. Vi är artiga mot varandra. Det är liksom så man beter sig på en arbetsplats. Ett av beskeden som vi har fått från den nya majoriteten är ett nej till vinter-OS 2026. Vad tänker du om det? Ja, alltså, jag drev ju stora evenemang i Stockholm. Vi arrangerade Eurovision Song Contest. Vi gjorde det med bravur i Stockholm. Det är klart att jag skulle jättegärna se ett vinter-OS med Paralympics i Stockholm. Det skulle vi kunna arrangera på ett klimatsmart, kostnadseffektivt sätt. Och det första de sa var nej. Sen fick vi ju höra av idrottsborgarrådet att hon gläntade på dörren och kan tänka sig ett OS i Stockholm. Och det gör ju oerhört positivt till. Så det här var väl ett miljöpartikrav, det här nejet, var det inte det? Jag vet inte. Alltså jag drev det ju själv. Vi var ju enda partiet som entydigt sa ja till vinter-OS och Paralympics i Stockholm. Och det är klart att jag gärna skulle vilja se ett arrangemang i Stockholm. Vi skulle kunna klara det väldigt, väldigt bra. Så att jag är glatt och överraskad nu att nya idrottsborgarrådet gläntar på dörren och kan faktiskt se fördelar med ett vinter-OS i Stockholm. Sen är det väl en fråga som egentligen inte avgörs av Stockholmspolitikerna, för här behöver man också stöd ifrån våra rikspolitiker. Självklart, det är regeringen som ska stå för garantierna när det gäller säkerheten. Och vi behöver ju också att internationella olympiska kommittén förlägger spelen verkligen i Stockholm och Sverige. Så det är många beslut. Det kan vara den svåraste utmaningen. Men jag gillar ju gärna att politiken drar framåt och står upp för att vi är duktiga arrangörer och kan arrangera ett vinter-OS. Nu har vi i alla fall då ett styre på plats i Stockholm. Mm. Det är mer än vad vi kan säga på riksplanet. Mm. Vi har ännu ingen regering på plats. Mm. Vi vet inte vem nästa statsminister blir. Mm. Vad han eller hon kommer att heta. Mm. Kommer det att bli Stefan Löfven? Jag hoppas ju verkligen på det. Jag gillar Stefan som person. Jag ser att han är en väldigt bra statsministerkandidat. Och jag ser att han har de bästa oddsen för att kunna driva Sverige framåt. Jag vill inte ha en regering som bara enas kring minsta gemensamma nämnare som vi ser i styret i stadshuset. Och det är bara att säga nej. Utan vi måste ha en regering som hela tiden driver Sverige framåt. Du är inte orolig för att allianspartierna ska lyckas göra som man gjorde i Stockholm? Få med sig Miljöpartiet på riksplanet?
Nej, jag tror att det är för dyrköpt på det sättet. Och vi ska också vara tydliga med att säga att det var ledningen i Miljöpartiet i Stockholm som drev det här. Och vi vet att miljöpartistiska väljare är väldigt progressiva. De klassificerar sig själva mer vänster än socialdemokratiska väljare.